straffområdet. Han rullar undan för Björn, inte passning, det var Erik Johansson svarar på ett fenomenalt förarbete till Björn Rundström. Han har ledet 2-0. Tunnel utav Matte Werner och fram till Billy Olsson. Och ur denna situation som verkar mer än trasslig så reser sig Olsson upp och får in bollen med en bredsida. Det står 3-0. Billy Peter Gerhardsson var en av de bästa och har varit på tillfället. Här smiter han undan Göteborgsbevakaren och spelar Ulf Eriksson. Och han utnyttjar farten och gör 4-0. Nå blåvitt, serieseglarna, UEFA-cupmästarna.